bestämde oss tidigt för att formgivning var vad vi ville satsa på i vårt UF-företag. Med på Finja startpaket för UF-företag kunde vi komma igång tidigt med att prova vad vi ville skapa. Vi bestämde oss för att gjuta ljusstakar, bland annat i form av en skål som gick att använda även efter att ljuset brunnit ut. Till jul skapade vi även adventsljusstakar. Betong är ett vackert material som gav oss möjlighet att sätta vår egen prägel på design och form. Det blev en produkt som var vår egen.